Nu ska jag berätta om Idun och brudlabbet. Idun bor i en rikenby. Hennes mor Gisa är husmor och hennes far Ragnar är husbonde. Där bor också många sover i. De har flera trälar. En av trälflickorna Hildur är Iduns bästa vän. Idun har inga syskon och de senaste åren har det fått lite ut av skördarna. Släkten behöver göra något för att säkerställa sin rikedom och därmed sin makt. De börjar bli fulla. Vad ska jag lägga i jordsäcken? Det vet du väl, trädflicka. Gå iväg nu, pös mig. Kom nu, Hildur. Har det nog gått så dåligt på sistone? Ja, vi måste göra något åt det. Jag tror jag ska gå efter de där och titta vad de gör. Men börjar det inte bli dags för Idun att gifta sig? Ja, så att familjen fortsätter med sitt goda rykte. Ja, Idun, kommer du hit? Ja, far. Vi har funderat på en sak. Och den saken är att du måste gifta dig för att vår släkt ska bli bättre. Va? Men jag vill inte gifta mig. Men det måste du göra. Men du kan inte bestämma. Jo, det kan jag. Du måste gifta dig. Det blir bäst så. Nu bär ni sig snart. Öppna, trädflicka. Det ska bli. Kan hon komma in? Ja, ja, flytta på dig, träd. Ja, ja. Hej, jag är sändebudet. Som jag sa, jag har ett erbjudande från min husbonde Njord om er dotter vill gifta er med Sigleik. Det låter ju jättebra. Vi behöver det för skörden. Hälsa Njord att han gärna får komma hit imorgon så går vi igenom bröllopsplanerna. Ja, det ska bli. Öppna, trädflicka. Absolut. Ska de komma in? Ja, Nova, väntar du på att flytta på dig? God dag, jag är Sigleiks far och det här är Sigleik. Hälsa artigt på Sigleik nu. Hej Sigleik. Hej. Ska vi skaka hand på ett brudlabb ett dag? Ja, det blir bra. Jag vill inte. Men nu måste du sluta. Och gällande brudgåvan så är det 10 björnskinn. Gällande hemgiften ska vi säga 3 påsar guld och 5 får. Ja, det blir bra. Ska vi säga, du kan få ett förskott på pengarna här. Tack så mycket, det blir bra. Ja, och så blir brudlabbet av om cirka 2 veckor. Ja, då ses vi då. Ja, tyst mig nu. Hej då. Hej då. Idun vill inte gifta sig med Sigleik. Hon funderar på hur hon ska kunna komma undan. Hon vet att hon bara har på sig fram till det är dags för sängledningen. Tidpunkten då hon och Sigleik måste lägga sig i samma säng. Efter det är de gifta på riktigt. Som tur har hon sin bästa vän Hildur att prata med. Au! Och Idun, gick det bra? Ja, det gick bra. Hej Sam. Hej. Alltså, jag vill inte gifta mig. Det är så tråkigt. Är det tråkigt? Ja, i alla fall kvar till sängledningen. Hildur! Hildur! Ursäkta, fröken. Får jag bara säga några ord till henne? Ja. Ah. Hildur, vi måste göra vårt arbete. Du vet vad som händer om vi inte gör det. Men jag gillar inte att göra det. Du måste. Det här är det enda stället vi får mat på. Okej. Dagen närmar sig då brudlabbet ska bli av och Idun ska hämtas av Sigleik och fara hem till hans hem. Idun har fortfarande inte kommit på något som skulle hindra brudlabbet. Vet du där? Hej! Alltså du, om jag gifter mig, då kommer jag aldrig kunna se någon i byn längre. Vad ska jag göra? Jag vet inte. Hörde du det där? Vikingar kommer! Va?
måste ta med mig allt jag har. Vikingarna kommer. Hej du. Va? Vänta! Om jag blir träl istället, då kanske jag slipper gifta mig. Vänta! Jag kan bli träl istället. Det kanske funkar. Kom nu. Var är Hildur? Hildur! Idun låter vikingarna ta med henne som träl för att slippa bli dödad. Och samtidigt får hon en chans att slippa gifta sig. Efter en lång färd till havs kommer de i land på något som liknar en stor ö. Kom nu träflickan, du får bo med Assar. Ja, det ska bli. Ska jag hjälpa dig? Ja, tack. Vad heter du? Assar. Du då? Idun. Behöver hjälp? Ja, kan du ta den där? Det ska bli. Alltså, det är så jobbigt att vara träl. Inget att göra åt. Jag ska vara hemma. Det gör du inte fel i. Hur länge har du varit träl? Sen jag föddes. Va? Vad jobbigt. Man vänjer sig. Och jag får i alla fall mat så att jag klarar mig för dagen. Borde vi inte lägga oss? Det är så mörkt ute. Här har vi andra vanor. Jag brukar lägga mig hemma vid den här tiden. Vår arbetsdag är inte nära slutet än. Jag vet en sak. Borde vi inte rymma? Det finns bara ett sätt. Det är ett hål i planket där borta. Men det går knappt att komma igenom. Jag tror vi får testa. Vad sägs om gryningen imorgon? Ja, jag slipper allt det här om jag... Ett år senare har Idun och Assa hittat en plats där de kan leva i frihet. De har byggt ett långhus och har börjat odla marker runt omkring. Så ja. Äntligen är vi klara med långhuset. Ja, det har varit tufft det senaste året. Men det är bättre än i trälkojan. Det var så jobbigt där. Alltså man fick jobba hela tiden. Du, jag har en gåva till dig. Till mig? Tack. Har du gjort det till mig? Vad bra vi har det.